Ett annat sätt att, jag går tillbaka till Göteborg, ett annat sätt att prata med elever om innehåll på nätet och att använda Wikimini är att använda sig lite av funktionerna som finns bredvid här. Till exempel historik. Och det här behöver ingen vara inloggad för att göra, utan det är helt öppet, precis på samma sätt som Wikipedia. Så jag tycker att vi tittar lite för att se hur det ser ut. Då kommer jag till versionshistoriken för artikeln. Och varje redigering markeras med en varsin rad på det här sättet. Och om jag vill jämföra versioner så kan jag klicka där och så kommer de upp parallellt bredvid varandra. Och då ser jag hur den här användaren har ändrat det som den här användaren skrev här och vill jag se artikeln i sin helhet, hur den såg ut då, versionen från 24 november, så kan jag gå ner lite grann. Vill jag se ännu längre tillbaka, då klickar jag så. Och så ser jag, så kan jag följa så här hur texten har utvecklats och att det är flera personer som har varit med. Och det jag tycker är poängen med att göra det på det sättet är just det här med att försöka att komma ifrån en dominerande tanke som vi har över texter, att det är en författare. Texten har en författare, och istället ser det som att det här är ju jättetydligt sätt att visa ett samarbete, alltså ett kollaborativt skrivande. Och att det faktiskt ser ut så här, och att det också betyder att det inte är min artikel, utan att se det här som att jag har bidragit till en artikel med andra. Eftersom mycket av det vi har på webben skapas på det sättet. Och det här är ett ganska tydligt instrument för att visa det för eleverna, skulle jag säga. Vill jag bara se sådär, då klickar jag där och så kan jag gå tillbaka till den nuvarande versionen, exempelvis. Så det finns en hel del att se och upptäcka och prata om just det här med webben. Det var några av funktionerna som finns på Wikimini. Och jag hoppas att du hittar något kul att göra med dina elever.